Hallå allihopa! Nu kommer det som ni har väntat på. Vi ska kora den som har vunnit den här habanero-challengen. Och alla ni som har kommenterat jag vill vara med på habanero-challengen är automatiskt med och tävlar. Och det är några minuter kvar innan vi lottar ut den som vinner. Så jag kommer välja via ett program som väljer ut en person som har vunnit. Och den personen får gå in på Instagram. På den, skriv till mig, så tar vi och fixar adress och sånt, så kan jag skicka den till dig. Så, nu kör vi. Sådär mina vänner, nu är det dags. Använder vi mitt lilla program här, Pick a Winner. Är ni redo? Nu kör vi. 3, 2, 1. Nej, det står inte det. Då fortsätter vi. Nej. Det står inte heller det. Då fortsätter vi. Där har vi dig. Oliver. Du får gå in och skriva till mig på Instagram. Så hörs vi av och så får vi se när du får paketet och när du gör utmaningen. Så det är bara att gå in på Instagram. Och ja, ni andra får ju jättegärna gå in och följa mig där med. Så tack alla som har tävlat. Det kommer fler i framtiden. Men återgå till den här konstiga vloggen som... var någonting, men skitsamma. Nu kör vi. Hallå allihopa, jag vet inte varför jag gör detta dock. Jesper bad mig att logga idag. Alltså man kan ju lägga ihop ett plus ett och då tror jag att han kommer försöka pranka mig idag. Så jag tänkte att... Ja, om det går. Men vi gör så här att vi... låtsas att vlogga och sen om han prankar mig så ska vi se, eller ska jag se om jag kan pranka han tillbaka samtidigt som han prankar mig. Men nu är det här att vi inte vet om han ska göra något. Vi får helt enkelt se. Vi har sagt till han att han ska komma hit nu. Yeah. Så vi får se vad han har i gärningen. Det låter jättefint. Ja, det låter jättedumt. Vi får helt enkelt se vad som är det. Där kommer Jesper. Där är han. Där är han. Det var inte han. Det var en tjej. Där kommer inte han heller. Där är han. Där är Jesper. Jesper. Så. Ja, jag har bytt tröja. Så nej, nu är Jesper väg upp. Fan, jag ramlar. Nej, vi får väl se vad han har... i åtanke. Jag har utnyttjat mig med så mycket skit. Där är han. Hallå. Hallå. Goddag. Hej, hej. Här är jag. Oj, vänta. Du gick för närma. Förlåt. Hej, hej. Hej. Hur är läget? Hej. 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 Goddag. Goddag. Sådär. Jag är ju... Hej, fått den här, fått den här. Nej. Varför inte? Jag gick det. Jag har ju skit åt dig. Vad tror du att det är nu då? Jag är inte fan i MacBook i alla fall. Nej. Eller? Eller? En gissning till. Nej. Du köpte den. Jag tror det är något som kommer hoppa på. Jag tror att det är konfetti. Yes, be my guest. Får jag bara dra ut den eller ska jag göra sakta? Du kan dra den så. Okej. Du får tyst. Nej, det är inte. Den sitter ju fast. Jaha. Jaha. Jag tar upp den helt. Jaha. Det känns som det är någonting här nu. Ja just det, än är det ju inte över liksom. Det kan man inte veta. Ja det är inte. Asså! Oj oj, kolla här då. Au! Jag fick min playbutton då. Skrika. Men här ser ni. 1000 prenumeranter då. Då har vi The Jeepson. Och min 1000 prenumeranter. Det är er. Från hand. Till mig. Så det här är från oss alla till er alla. Ha en riktigt bra helg. Nej, den var fan nice. Ja, det var ju inte jag beredd på. Jag tänkte att han skulle göra någonting crazy crazy. Magic. Det här var ju ett prank i sig. För att jag trodde det var ett annat prank. Ja. Så det var ett bra prank. Ja. Jag blev glad prank. Ja. Det är nog första gången jag ser ett glatt prank. Det är inte varje dag man ser det. Gå in och kolla på hans spel. Sims!
Så gå in och kolla på hans kanal, och så fixar vi en sån här till han. Och så ses vi i nästa video challenge prank. Ha det bra.